huvudbilden att den här inloggningen har skett vid ett antal tillfällen, att det tyvärr, vilket då jag tycker är ännu värre, har sipprat vidare organisation in i Folkpartiet, och vi vet att ett antal personer har tagit del av den informationen. Det är katastrof, jag har bett om ursäkt, jag vill be hela svenska folket om ursäkt, men vi måste gå vidare från detta. Har du fått veta allt om det? Jag tror, som jag sa, att huvudbilden presenterade vi i tisdags eftermiddag. Man kan diskutera om det gick tillräckligt fort, men det tog knappt 2 dygn så presenterade vi den här bilden. 4 personer har fått sluta eller avgått, och jag tror att det kan tillkomma detaljer, ytterligare personer eller ytterligare information så att säga, som har kommit den här vägen, men det här är huvudbilden. Mm. Flera har fått sluta, säger bland annat din partisekreterare. 3 personer sitter misstänkta för brott och fler ska förhöras. Det har varit polis ransakan i partikvarteret. Kan du ikväll på heder och samvete säga att du visste ingenting förrän i söndags? Ja, det kan jag. Utan någon som helst tvekan? Ja. Men dina närmaste medarbetare hade då haft den här informationen faktiskt i mer än ett halvår. Hur reagerar du på att de kände till saker som de inte vidarebefordrat till dig? Ja, när du säger så, om vi delar upp det lite grann då, så Johan Jakobsson, partisekreteraren, han fick ju information den 15 mars. Då ingrep han omedelbart och tog kontakt med den här 24-åringen, sa åt honom, du måste sluta, du måste göra offentlig avbön. Han uppfattade, vad jag har förstått, att, alltså Johan Jakobsson, att han därmed hade hanterat den situationen, så han bedömde att han inte behövde informera. Fast det är ju en väldigt allvarlig händelse, så det kan handla om ett lagbrott. Hur reagerar du på att den inte fördes vidare till dig? Ja, nu har ju Johan slutat, så att det är ju något överspelat. Han gjorde då bedömningen att han hade hanterat situationen på ett rimligt sätt och att jag inte behövde... Tycker du det? Det är så, ja, i backspegeln såklart inte. Det är ju självklart. Men man måste ändå, om man ska vara rättvis, att säga, försöka tänka sig in i situationen då som han bedömde den. Och det han gjorde den bedömningen. Men det han ju själv också ju klandrar sig väldigt mycket för, det var ju att han sen inte följde upp detta mera. Det har ju visat sig att den här 24-åringen i huvudsak, vad jag vet, följde sitt löfte att sluta, och att han faktiskt också gick till en journalist med nyheten. Men tyvärr så spreds den ju inte vidare då. Det för mig så är ju det ganska katastrofalt. Alltså, tänk tanken att det här hade kommit ut i mars istället. Borde han inte ha gått till polisen med en sån sak? Ja, Johan menade väl att om det blev offentligt så fick ju andra aktörer, då fick väl Socialdemokraterna ta ställning till om de ville polisanmäla och så vidare. Men om det nu var så allvarligt, din partisekreterare bad den här personen att gå till medierna med det, är det rimligt att tro att du då, jag menar du hade ju fått räkna med att få en massa frågor från journalister om det, är det rimligt att tro att du faktiskt inte informerades om det här? Hur skulle du då kunna svara på journalisternas frågor? Ja, rimligt eller inte, det var så att jag kände inte till detta. Jag tror att Johan gjorde, eller jag vet, vi har frågat honom, han gjorde bedömningen att genom det snabba ingripande han gjorde så var saken ur vår synpunkt sett hanterad. Och vad som sen kom, det fick vi ta när det dök upp. Men vad säger om Folkpartiets kultur och er kommunikation? Alltså, kan du vara säker på att det inte finns flera skandaler som du inte har informerats om? Ja, säker. Vad är man säker på här i världen? Det är hur klart funderar att, ja, du då? Jag har ju... Hade någon frågat mig förra veckan, skulle det här kunna hända? Så hade jag sagt nej. Nu har det ändå hänt. Och det är klart att jag måste dra några slutsatser av det. Vi måste ha en diskussion i vårt parti. Hur kunde detta hända? Kan något liknande hända igen? Men jag ska ta ansvar för att detta ska aldrig kunna hända igen. Men det här skedde ungefär samtidigt som Socialdemokraternas förtalskampanj mot Fredrik Reinfeldt. Alltså, den kommenterade du själv och du skrev en debattartikel i DN om den höga moralen som måste till i politiken. Och så här. Alltså,
Är det rimligt att tro att ni i partiledningen inte pratade om såna här frågor just då när detta också hände? Jo, det gjorde vi faktiskt. Men, och ändå sa ingen någonting om det här till dig? Nej. Du säger här att du tar det fulla ansvaret för det som har hänt. Vad har du för konsekvenser av det? Ja, jag tycker att jag har tagit ansvar genom de personalförflyttningar som har skett och genom den information vi har gått ut med. Vi har verkligen försökt gå till botten med detta. Nu pågår ju parallellt en polisutredning. Vi har också kopplat in en egen advokat som fortsätter det här interna arbetet. För jag känner att jag har trots allt inte riktigt tid att lägga ner så mycket arbete på det. Men varför sa du inte som det var med en gång? Jag anser att jag... Så här är det. I såna här kriser ska man ge snabb information. Men jag måste få utveckla det här lite. Man ska ge snabb information, men det är om möjligt ännu viktigare att ge information som man kan stå för. Jag gav mycket information på måndagen. 24-åringen. Den 15 mars visste ju din partisekreterare om det här. Ja, han visste då att denna 24-åring hade de här inloggningsuppgifterna och han visste att han hanterade den frågan. Men när jag fick frågan på måndagen, har folk i partiledningen vetat om det här? Då hade jag fortfarande inte med Johan Jakobsson och ett antal andra hunnit diskutera vad hände med den här informationen, hur länge pågick det? Men varför medgav vi inte det här redan på söndagen? Ja, alltså natten mellan söndag och måndag gick åt till att få 24-åringen att säga som det var, skaffa en advokat åt honom, koppla in ett eget datasäkerhetsföretag för att gå igenom våra datorer och ett antal andra saker som vi då gjorde. Och det som vi då kom fram till, det redovisar vi ju på måndagen. Däremot hade jag då ännu inte den fulla bilden av vad som hade hänt med denna information och det präglade mina svar på frågor om det. Marit Paulsen som hastigt kom in i valrörelsen idag, folkpartist också, sa ju ikväll i Rapport att det här har hanterats väldigt dåligt. Hur tänker du kring det själv? Ja, fakta är att på ett halvt dygn hade vi gjort det jag nyss räknade upp. Efter ytterligare ett och ett halvt dygn hade fyra personer slutat. Vi hade en ganska god bild av vad som hade hänt. Då vill jag än en gång säga det, en katastrofal bild. Jag är otroligt ledsen. Det centrala är att ni lämnade vilseledande information i början. Nej, jag håller inte med om det. Det har ju uppfattat så. Ja, men jag har läst en hel del av dem. Bevis som har anförts för detta och jag tycker inte de håller alltså för mig. Jag ville ge en fullständig bild. Jag sa under måndagen tre saker. Jag ber om ursäkt. Vi ska gå till botten med detta och innan vi har gjort det vågar jag inte gå i god för någon utom mig själv. Och då påstås det nu att jag har gått i god för att människor inte hade information. Men jag tycker inte att jag gjorde det. Jag undvek att svara på den frågan för jag ville ha den hela bilden och den fick ni och svenska folket då dagen efter på eftermiddagen. Hur tror du Lars Leijonborg att Folkpartiet hade reagerat om Socialdemokraterna hade gjort ett dataintrång på Folkpartiets nätverk? Ja, vi hade säkert polisanmält det. Det tror jag. Jag hoppas att vi hade varit något mer sansade i våra kommentarer omkring det. Det har ju så att säga svämmat över alla breddar, deras självömkan höll jag på att säga. Det var mycket intressant att igår lyssna på någon nyhetssändning där en socialdemokratisk PR-expert lät precis som Lars Leijonborg när han sa att det här är ju så överdrivet, det fattar ju var och en att det här men, inte har påverkat själva valrörelsen. Du har till och med kallat det en bisak trots att det är en brottslig, det sa du i TV4 faktiskt här om kvällen. Men det är ju en brottslig handling, har du själv förresten förhört sig av polisen? Nej. Men, ska du göra det? Det vet jag inte, det tror jag inte. Men när ni kräver väldigt precisa svar av mig tycker jag att ni också ska vara precisa. När du säger att jag har sagt att det här är en bisak, då är det ju otroligt viktigt att jag alltid i samma andetag säger själva gärningen är förfärlig. Jag tar så mycket avstånd från den som överhuvudtaget är möjligt. Däremot skadeverkan för Socialdemokraterna i det stora hela, det är en mycket liten sak. Vi minns två tillfällen
Det är minst två tillfällen har ni använt uppgifter från de här dataintrången för egna kampanjer. Det har ni medgett också. Hur stor användning har ni haft för det här materialet? Ja, det är väl så vitt jag vet i huvudsak vid de där två sakerna du talar om. Det ena var vi hade tänkt att ha en äldre kampanj med Marit Paulsen som nämndes och Barbro Westerholm och andra under våren eller början av 2006. Då kom det den här vägen att Socialdemokraterna också skulle ha det. Och då skedde det, vad jag förstår, någon slags sammankoppling av det där så att vår kampanj så att säga blev... Men det är inga fler kampanjer än de här? Ja, sen är det ju uppenbarligen så att den här skolaktiviteten... Men inga fler utöver det? Kan du garantera här ikväll? Jag garanterar. Jag säger att jag tror att det här är huvudbilden. Det kan vara detaljer i övrigt, men jag tror det här är det viktigaste. Mm. Men alltså, när partierna blir allt mer lika och den här valrörelsen är ju kanske den jämnaste på mycket, mycket länge. Ser du då en risk i att partierna också accepterar metoder som man tidigare inte skulle gjort? Att man tänjer på gränserna? Det råkar vara så att vi inte riktigt köper den där första beskrivningen, därför att vi tycker nämligen att vår valrörelse är alldeles ovanligt idéförankrad, att vi är tydligare än någonsin. Om ni tänker på det, förr så talar man ju alltid om att Folkpartiet är ett lagom parti som flyter in i tapeten och sånt där. Det gör ni inte just nu. Nej, vi är väldigt, nej, och det har vi inte gjort förut heller. Vi är otroligt kontroversiella när vi säger något om skolan eller integration, eller som i somras till och med vår kulturpolitik väckte ju en enorm... Nåväl, men jämnt är det ju ändå. Ja. Alltså, när det är så här jämnt, finns det en risk ändå att man tänjer på gränserna för att eventuellt vinna loppet? Ja, det är ju fullständigt oacceptabelt om någon tänker så. Varför ska man ha ett demokratiskt val om man ska fuska sig till segern? Det är klart, det ska ju vara jämnt, men det ska vara fair play. Det är självklart. Du har ju kritiserats bland annat av Marit Paulsen för att inte klara av den här krisen. Som partiledare gör du ytterst anspråk på att bli statsminister. Men om du inte klarar av att hantera en sån här kris i ditt parti, hur skulle du kunna klara av att hantera en nationell kris? Ja, det får ju egentligen svenska folket bedöma. Jag har tänkt så här nu i efterhand. Jag hade kunnat ställa in allt vad jag hade på måndagen. Jag hade en tv-debatt mot Oli och torgmöte och studiebesök och allt vad det var. Och lägga all tid. Då hade vi kanske vunnit ett dygn. Jag gjorde inte det, men svenska folket får bedöma, är det acceptabelt från 22.30 på söndagkvällen till 16.30 på tisdagen att reda ut en sån här sak. Jag tycker inte det är så katastrofalt dåligt trots allt. Nu känner vi oss ändå manade att börja med det här ikväll, eftersom det ändå är en mycket speciell händelse i svensk politik. Tror du att det som har hänt nu på något sätt påverkar Folkpartiets politik? Nej, naturligtvis inte. Jag ska säga till er där hemma också att ni är varmt välkomna att vara med era synpunkter. Då kan ni gå in och diskutera på svt.se/opinion. Ja, och nu ska vi prata om era förslag på rättspolitikens område. Ni har lagt förslag om buggning, det vill säga avlyssning med dolda mikrofoner. Ni accepterar utökad telefonavlyssning och mer av kameraövervakning. Vi ska faktiskt låta en ur publiken ställa en fråga på detta tema om övervakningssamhället. Lars Leijonborg. Jag heter Mattias Ristholm. Och jag tycker det är intressant att notera att det partiet som starkast driver frågor om övervakning och kontroll är också det parti där man har en kultur där man anser sig ha rätt att olagligt övervaka meningsmotståndare. Om ni nu kommer i regeringsställning och genomför er politik när det gäller ökad avlyssning och så vidare, hur ska jag som vanlig medborgare kunna lita på att min personliga frihet och integritet inte hotas eller kränks? Jag måste ju ändå börja med att invända mot din formulering att vi skulle vara ett parti som anser att det är acceptabelt att avlyssna motståndare. Då gör ju du en enskild persons omdömeslöshet till någonting som skulle prägla hela vårt parti. Och jag tycker den kopplingen är helt orimlig. Däremot är det så att vi...
Vi försöker tillämpa socialliberalismen på 2000-talet och verkligheten är att grov brottslighet, internationell terrorism växer och det måste samhället reagera på. Och då menar vi att polisen ska ha samma resurser som brottslingarna. Polisen måste vara redo att skydda vårt samhälle mot dessa våldsverkare som utgör enorm risk. Dessa värdetransportrån och smuggling av kvinnor för sexuella ändamål, narkotika och allt vad det är. Vi måste inse att världen har förändrats och de förslag vi står för tar sikte på det. Men sen vill jag också understryka att självklart så är det otroligt viktigt att alla dessa spaningsmetoder tillämpas under största möjliga rättssäkerhet. Alltså vi är liberaler. Vi tycker ju att personlig integritet är någonting oerhört viktigt. Men jag vill ändå tro att våra domstolar kan hantera detta på ett rättssäkert och bra sätt. Och det som är viktigt, jag kan bara lägga till en sak, det är att i det förslag som nu är på gång med buggning, som ju ännu inte är taget av riksdagen, så har vi sett till att man inför att personer som har blivit buggade, de ska i efterhand få information. Och om det någon gång skulle vara så att en person har blivit buggat felaktigt, ja, då ska han eller hon ha rätt till skadestånd. Fast Lars Leijonborg, kan det ändå inte leda till ett kontrollsamhälle där myndigheter kan ta reda på nästan vad de vill också om enskilda människor? Jag tycker lite man ska skilja på kampen mot grov brottslighet och en hel del annat som är på gång i vårt samhälle. Det här att om vi går och handlar på Konsum eller Ica så blir varenda vara vi köper registrerad. Och det finns, och ni nämnde övervakningskameror. Jag tror man ska vara väldigt... Det här till exempel i det här försöket som har pågått i Stockholm med trängselavgifter. Där tas ju foton hela tiden. Och det har varit tal om att de ska bli offentliga. Alltså var vi än åker. Fast alltså när myndigheter kan ta reda på nästan vad som helst om människor, finns inte då också risken att den informationen sprids också till de som inte borde ha fått fatt i den? Ja, om vi talar om den här så att säga, typen av breda informationer så tycker jag att det där är ett bekymmer. Att vi är på väg in i ett samhälle där man kan känna att ens... Fast nu talar jag om det här, de förslag till övervakningsmetoder som ni förslår. Där, ja, vi har kommit till och tycker vi står på ganska fast mark där vi säger att avvägningen mellan att komma åt dessa kriminella människor som inte är redo att ta några hänsyn överhuvudtaget och mot att oskyldiga ju aldrig ska drabbas. Det tycker vi att de här olika metoderna har försetts med sådana skydd. Men, att det här kommer inte men att visar inte just det ni är inblandade i just precis nu att information kan hamna i orätta händer? Jo, alltså, ja, jag trodde vi hade lämnat det där, men vad som har hänt Folkpartiet visar att enskilda människor kan göra stora misstag. Och det är klart, det kan någon gång hända att en domare beviljar en telefonavlyssning eller en buggning där så inte borde ske. Men då är det ju viktigt att vi har fått in det här extra skyddsmomentet att om det sker så ska man ha rätt till skadestånd. Mm. Vi fortsätter en bit till på det här området. Vad är det egentligen för saker som polisen kan komma åt med den typen av spaningsmetoder som man inte får tag i idag? Ja, låt säga att vi får reda på att Al-Qaida har en terroristcell någonstans i Sverige. Och låt säga att polisen lyckas smuggla in en dold mikrofon i deras högkvarter. Jag tycker att det är jättebra och det kan hindra ett terrordåd i någon europeisk huvudstad. Och det är viktigt att vi skärper kampen mot terrorism. Liberala politiker har alltid försvarat integriteten hos privatmänniskor. Ni har själv varit emot buggning under lång tid. Har ni övergett de idealen? Absolut inte. Jag tror att den som har lyssnat har hört att jag har pläderat ganska engagerat för en
personlig integritet. Vi måste ha en sfär där vi känner att där tittar inte storebrorsamhället in. Men jag tror man kan skilja det från kampen mot dessa grova brottslingar som inte tar några hänsyn, som är ett hot mot faktiskt det demokratiska samhällets grundvalar om de får fortsätta. Ni vill också öka antalet poliser till 20 000 från dagens 17 000 och speciellt då i socialt utsatta områden och områden med integrationsproblem. Där vill ni tredubbla poliserna. Varför just där? Framförallt därför att där finns flest brottsoffer. Det här förslaget har kritiserats av en del tyckmyckna förståsigpåare, men människorna i de här områdena säger ju att de längtar efter mer poliser. Det jag vill ge beröm mot en socialdemokratisk politiker, det är Nalin Pekgul. Jag tycker när hon berättar om verkligheten i utanförskapet Sverige, då borde Göran Persson lyssna, och hon tycker det är jättebra att det blir mer poliser i utsatta förorter. Men finns inte risken ändå att man pekar ut de här människorna som bor där som kriminella? Precis tvärtom. Jag tycker att man pekar ut de människor som bor där, att de har samma rätt som vi andra att leva tryggt och lugnt och veta att när någonting händer så kommer polisen. Idag är det så att vi accepterar en brottslighet i dessa områden som vi knappast hade accepterat någon annanstans, och det tycker jag är orimligt. Folkpartiet har föreslagit att utländska medborgare som begår brott ett flertal gånger ska utvisas. Och så här formulerar ni er bland annat i ert valmanifest. Mycket tyder på att dagens system missbrukas av personer som vill ha Sverige som bas för brottslig verksamhet och bara bryr sig om barn och andra anhöriga i Sverige när dessa åberopas som bevis på anknytning till landet, slutcitat. Pekar ni inte ut invandrare som problem när ni formulerar er på det här sättet? Ja, du säger invandrare. Alltså, det finns ju en del människor som kommer till Sverige i syfte att begå brott. Hur många är de ungefär? Ja, det kan ju inte jag svara på. Men det måste vara ett stort problem eftersom det finns med i ett valmanifest. Ja, det är ett relativt stort problem. Det tror jag rätt men många hur många inom är det då? Ja, det vet jag ju inte, sa jag nyss. Men det tror jag de flesta eller många inom rättsväsendet skulle bekräfta att det är ett problem med internationella ligor som har Sverige som bas för brottslig verksamhet. Och det är klart att de människorna, de förstör ju för invandrarna. De gör att det blir en känsla i Sverige att utlänningar begår brott. Men sanningen är ju att de flesta brott i Sverige begås ju av svenskfödda. Och de flesta invandrare har inte begått några brott. Så att även för deras skull är det jätteviktigt att vi håller på det här. Men alltså, har integrationen blivit ett disciplinärt problem snarare än den sociala inriktning som Folkpartiet alltid har stått för? Jag har en bra parallell. Om man säger så här, idrotten är väldigt bra. Men det finns huliganism och idrottsskador och sånt där. Om man påpekar det, är man då emot idrott? Folkpartiet tycker invandring är bra. Den har gjort Sverige rikare. Men skapar den disciplinära problem? Det finns några problem med invandring. Vi har utanförskap. Vi har språkproblem som inte har hanterats tillräckligt. Och Folkpartiet har en viktig roll i svensk politik genom att se till att integrationen mellan svenskfödda och invandrare måste bli bättre. Mm. Då ska Mats få sätta fokus på några speciella frågor. Ja. Ja, Lars Leijonborg. Du har talat mycket om fusket i samhället under våren och sommaren, ibland fusk med förtidspension och sjukskrivningar. Hur vanligt är det att människor sjukskriver sig trots att de inte är sjuka? Ja, jag kan naturligtvis inte ange någon procent, men det som har hänt i Sverige sen vi började tala klartext om detta, det är ju att äntligen så har Försäkringskassan satt fokus både på missbruket och på överutnyttjandet, och de menar ju att de redan har nått betydande resultat, så att på vissa försäkringsområden, för det här vård av sjukt barn till exempel, så är det ju ett relativt utbrett fusk, det har ju upptäckts. Men hur omfattande är det enligt din bedömning?
Ja, det är ju fullkomligt omöjligt för mig. Det är ju sådär definitionsmässigt omöjligt för mig att veta hur många som fuskar. Men det, när man har tagit itu med detta på allvar, så har man ju lyckats ändå böja av den här kurvan som under ett antal år ju steg nästan rakt uppåt. Varför ska alla svenskar enligt din mening var skyldiga att lämna ett sjukintyg första dagen de sjukskriver sig? Ja, det är inte riktigt vår uppfattning. Det, men det skulle... står i Alliansens förslag. Nej, så ska det inte tolkas. Utan det är en... det är så att arbetsgivare ska ha en laglig rätt att kräva sjukintyg från första dagen. Exakt, men det var inte riktigt det du sa. Men en laglig rätt gör ju att en arbetsgivare kan kräva det. Men vad händer med den som inte kan leverera ett sjukintyg första dagen? Ska han få löneavdrag? Nej, det får man väl ta så här. Alltså... det skulle ju bli ganska byråkratiskt och kaotiskt på våra läkarmottagningar om alla skulle ha det från första dagen. Men kan inte det bli konsekvensen av det här förslaget? Ja, utan sanningen är ju den att bland missbruket, som du frågade om nyss, så finns ju också detta att man använder sjukskrivning som facklig stridsåtgärd, i alla fall som stridsåtgärd. Det är ju helt oacceptabelt. För det är det ni vill komma åt med det? Framförallt så är det faktiskt det exemplet. När en sån uppenbar provokation, en uppenbar överträdelse av principerna i vårt försäkringssystem sker, då ska en arbetsgivare kunna säga, jaha, ni har blivit sjuka allihop, men då skulle jag gärna vilja se intyg på det. Men varför står inte det i förslaget? Jo, men jag tyckte du läste upp det. Jo, men det här att det målet är att komma åt dem som sjukskriver sig som facklig stridsåtgärd. Ja, det är ett av de främsta exemplen. Det kan väl finnas andra lägen också. Men jag tror inte att det kommer att bli någon huvudregel i Alliansen Sverige. Men det är bra i en arsenal av åtgärder. Alltså, jag brinner för en bra sjukförsäkring. Den hotas av överutnyttjandet och det här fusket. Och därför går vi i spetsen för att stävja det. Och det är i själva verket i grunden ett sätt att skydda försäkringen. Du säger att du brinner för en bra sjukförsäkring. Från 1 juli år höjdes taket i sjukförsäkringen till en högsta ersättningsnivå på 33 000 kronor i månaden. Vinner de borgerliga partierna valet så sänker ni den till ett tak på 26 000. Hur har du kunnat gå med på det? Ja, det är ju en kompromiss i Alliansen. Skulle jag ha bestämt själv så tycker jag det är en rätt rimlig princip att när man betalar försäkringsavgifter ska det vara raka rör, och då ska man också få förmåner för de avgifterna. Jag fick ju någonting i utbyte mot detta, nämligen att alla allianspartier nu är överens om att 80% ska ligga kvar. De här talet om att vi ska gå ner till 65 och karensdagar och grejer, det har vi inte med i några kalkyler för den här mandatperioden. Så att jag som sagt, i princip tycker jag det ska vara 80% så högt upp som möjligt. Men jag tycker det var en rimlig kompromiss. För att sanningen är ju att de allra flesta i det skiktet från 25 till 33 har såna här avtalsförsäkringar, så att de kommer inte att drabbas. De föreslår också en försämrad A-kassa, en sämre ersättning i A-kassan. Innebär inte det att klyftorna kommer öka mellan de som har jobb och de som står utanför arbetsmarknaden? Och det här är ju ett vägval man får göra. Vill vi göra jobbsatsningar eller vill vi göra A-kassesatsningar? Vi tror att det de allra flesta arbetslösa helst vill ha, det är ett jobb. Så för att möjliggöra det så har vi fått lov att framförallt är det ju så att vi undviker den andra A-kasseperiod. Det är ju det som är den stora skillnaden. Men låt mig bara säga, ni försämrar A-kassan, ni försämrar sjukförsäkringen, ålderspensionen på förtidspensionärer försämrar. Samtidigt så är ni med om att avskaffa förmögenhetsskatten. På vilket sätt är det här socialliberal politik? Ja, det var ju en fråga med en rad detaljer. Att när du säger försämra sjukförsäkringen så är ju vi stolta över att det vi i huvudsak har gjort är att rädda sjukförsäkringen. Sen är det så att de lite högre upp i inkomstskalan, de får nöja sig med den. De får lägre ersättning. Ja, men det som de hade fram till 1 juli i år. Så att det är ju inte direkt något armod de erbjuds. Och sen... Ja, det kanske vi ska sätta punkt där då. Ja, nej, men jag tycker att det är socialliberalt att se till att vi får resurser till en jobbskapande politik. Därför att utanförskapet är ett stort hot mot Sverige. Tack. Då, Lars Leijonborg, ska vi prata om en annan av Folkpartiets paradfrågor, språktestet. Du var ju själv i Norge alldeles nyligen för att studera deras språktest. Så varför ska man ställa speciella krav på invandrare?
Man ska ställa krav på de invandrare som vill bli svenska medborgare att de ska kunna någorlunda svenska. För det skickar en signal att ska man bo i Sverige så är det jätteviktigt att man försöker lära sig svenska. Men varför ska medborgarskap vara knutet till kunskapskrav? Den frågan kan du ställa de flesta länder, för i de allra flesta... Ja, men nu frågar jag dig, i Sveriges land. Ja, därför att det är en markering av att när man kommer till Sverige och tänker stanna här och så småningom bli medborgare, då gör man väldigt klokt i att tidigt börja lära sig svenska. Vi har en publikfråga också på det här området. Varsågod. Hejsan Lars Leijonborg, mitt namn är Behrang Miri, bor i Malmö, är svensk medborgare, persisk ursprung i för sig. Jobbar väldigt mycket i de marginaliserade områden som dock är väldigt mångkulturella och underbara som Rosengård och Hermostad. Men just att genom musik och kultur försöka skapa ett bra språk för ungdomar att kunna uttrycka sig och kunna föra fram sina röster. Och jag har en fråga till dig och resten av Folkpartiet, och det är nämligen så att när jag gick i gymnasiet, tror jag var 15 eller 16 år gammal, så kom jag ihåg att svenska A så fick jag MVG i slutbetyg. Men det fanns många klasskamrater som hade då etnisk svensk bakgrund, om man säger så, som fick IG eller rent ut sagt streck. Borde inte man ta tillbaka det här svenska medborgarskap och låta dem utföra ett språktest för att sedan säga ifall de förtjänar sitt svenska medborgarskap? Inte det rättvisa? Borde inte alla dömas efter samma grunder? Det är klart man inte ska ta tillbaka medborgarskapet för någon. Det ska man aldrig göra. Men och som du vet så har vi, jag hoppas vi kommer tillbaka till det, så har ju vi en politik som verkligen vill satsa på svenskkunskaper i skolan så att alla lär sig läsa och skriva. Men Lars Leijonborg, kan du ge ett exempel på vad det är man ska kunna i svenska för att få det här medborgarskapet? Ja, jag var ju i Norge. Du kan åka till vilket land du vill. Det är norska. Ja, precis. Men det är väl, alltså, gör inte ni större problem än vad det är? Det är väl ganska självklart att man ska kunna tala någorlunda svenska, och det går att visa på något sätt. Det står språktest här bakom. Jag vill ju säga att vi talar ju om språkkrav, alltså att man ska kunna visa att man på hyggligt förstår och kan uttrycka sig på landets språk. Hur det sen bevisas, det kan vi diskutera. I Norge har de det systemet att har man gått igenom deras motsvarighet till SFI, det kanske heter NFI, vad vet jag. Svenska för invandrare. Ja, just det. Då är det okej. Men, och vill man inte det, då får man göra ett test. Så att själva formen, hur man visar det, kan vi mycket väl diskutera. Men principen är viktig. Det finns forskning som visar att talar man någorlunda svenska så ökar chansen 25% att få ett jobb. Och jobb är nyckeln i kampen mot utanförskap. Men blir man mer integrerad genom en sorts tvång? Blir man mer integrerad genom tvång? Man blir mer integrerad genom att kunna svenska och någorlunda. Och verkligheten är att det här är ett stort problem. Ja, när vi skrev en rapport i våras som vi kallar för Språklyftet med en rad förslag om hur svenskundervisningen ska bli bättre. Och då lärde jag mig en del som gjorde mig rätt förfärad. Det här, vi har ju det här SFI, svenska för invandrare, men en mycket stor del av de invandrare som kommer hit, de börjar inte på SFI, och en del av de som börjar hoppar av. Så att det behövs någonting som skickar signalen. Det är jätteviktigt att man verkligen fullföljer svensk undervisning. Ni föreslår ju också att invandrare ska utföra antingen samhällsnyttigt arbete eller gå på svensk undervisning, eller båda det, för att få socialbidrag. Varför det? Ja, nu måste jag göra en liten anmärkning på ett ord. Du sa att invandrare måste arbeta för att få socialbidrag. Eller gäller det även svenska? Självklart. Okay. Vi står för några ganska enkla principer. Den som är frisk och kan arbeta ska arbeta. Om den personen kommer och söker bidrag så får han eller hon svaret okej, men då måste ju du göra någonting som motprestation. Och det gäller självklart svenskfödda lika väl som invandrare. Vilka slutsatser drog du av att det är ett krav på språktest attraherade så många väljare i förvalet? Att det finns väldigt många människor i Sverige som tycker det är jättebra
jättebra med invandring, men som ser att vår integrationspolitik har havererat. Och de uppskattar partier som vågar tala klartext om det och vågar ha konkreta förslag för att hjälpa upp situationen. Mm. Men Lars Leijonborg, en gång i tiden så var ju Folkpartiets paradfrågor eget rum på långvården. Det handlade om jämställdhet och bättre livsvillkor för handikappade. Idag så profilerar sig partiet genom hårdare tag och hårdare krav på invandrare. Alltså, vad ligger bakom den här förändringen av Folkpartiet? Jag tycker inte att det är någon större förändring. Vi är det snällaste av partier. Vi vill göra allt för att människor ska ha möjlighet att leva ett bra liv i det här samhället. Samtidigt måste det vara en balans mellan personligt ansvar och samhälleliga insatser. Vi får aldrig hamna där för vi skyller allt på samhället. Oj, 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 det är synd om dig. Det är fel på samhället. Det är klart man måste ibland också våga säga till människor, du måste själv göra en insats. Ja, för ni fokuserar ju mycket på krav och tester. Ni har föreslagit språktester, drogtester, gymtester, skoltester. Måste man bevisa att man platsar i Folkpartiet Sverige? Ja, du hade en punkt där i uppräkningen som inte är en folkpartiståndpunkt. Det är en enskild folkpartist som har fått fram det där med gyntester. Det är ingen partiståndpunkt. Men det är riksdagskvinnan? Ja, jo, det är det. Men det är ingen partiståndpunkt. Ja, alltså vi gör de här sakerna för att vi är övertygade om att det är inslag i att skapa ett samhälle som håller ihop, ett mer integrerat samhälle där människor har chans att växa, där människor har chans att känna att vi är här, bygger vi vår framtid och Sveriges framtid tillsammans. Marianne, då är det dags för snabba besked. Öka pulsen. Ja, Lars Leijonborg, du blev ju ungdomsförbundsordförande redan när du var 21 år. Har du haft något riktigt jobb någon gång? Ja, det har jag faktiskt haft. Dels har jag jobbat som journalist en period. Och det kallar jag riktigt jobb. Just det. Och sen var jag också konsult. Frågan är vad du tycker om det. I 6 år faktiskt. Ska man få prata i mobilen när man kör bil? Jag gör det ganska ofta, men ska jag vara helt ärlig så tror jag att man är lite en trafikfara när man gör det faktiskt. Så att jag skulle inte vara främmande för, trots att det skulle drabba mig själv, att inskränka den möjligheten. Tror du att det ligger i närheten att ett sådant förslag kan komma? Jag vet faktiskt inte. Jag sysslar inte så mycket med just trafiksäkerhetsfrågor. Men rent personligt så känner jag när man sitter och ska trycka nummer och sådär, så är man nog inte 100-procentigt trafiksäker. Nej, är du trafiksäker i den mån att du håller hastighetsgränserna och har kört för fort? Det har hänt. Hur långt? Mycket då? 72 på en 70-sträcka. Oj, jag tror nästan jag ramlar av stolen här. Ska förresten alla bilar alkoholås? Ja, jag hörde Göran Hägglund svara på den frågan och jag tycker att jag tror faktiskt det. Jag har inte tänkt igenom det i detalj heller, men jag tycker att alla nya bilar så småningom bör ha alkoholås, för att de alkoholrelaterade trafikolyckorna är ju väldigt många. Då ska vi gå till en fråga som du nog har tänkt igenom, för att det här har lanserats som en av Folkpartiets, eller åtminstone blivit en av Folkpartiets stora frågor under det här valet, nämligen den litterära kanonen. Att alla barn ska läsa vissa svenska författare. Vad placerar du själv högst upp på den listan? Vad ska alla barn framförallt läsa? Jag vill ju påpeka först att vi har ju varit väldigt noga med att det är ju inte politiker som ska göra upp en sån här lista. Men jag tycker ju att vi ska slå vakt om kulturarvet, och själv älskar jag både August Strindberg och Vilhelm Moberg, så det är väl två exempel. Sen är det faktiskt så att vi också tycker att utländska författare också bör finnas med, för att de är också viktiga för Sverige. Men det här var väl barn, var det inte? Ska de börja med Moberg och Strindberg? Ja, barn. Ja, det här gäller ju skolan. Det är att börja läsa den litteratur. Det gör man väl först en bit upp i grundskolan. Din allianspartner Fredrik Reinfeldt var här om kvällen och han kunde tänka sig att införa biblioteksavgifter. Hur ställer du till det?
Det smärtar mig att behöva gå emot min alliansbroder, men jag är väldigt skeptisk till det. Det här, alltså, folkbiblioteken har betytt enormt mycket för Sverige, och de här fria boklånen är, så att säga, symbolen för en kulturspridning som jag tror väldigt mycket på. Så här på, kommer du hålla Fredrik Reinfeldt hårt? Ja. Mm. Man kanske kan gissa att du har haft behov av högre makter de här senaste dygnen. Ber du aftonbön? Ja, jag ber ibland. Det, jag är ju troende, och jag ber aftonbön med min lille son ibland. Folkpartistisk pappamånad, på tal om din lille son, eller jämställdhetsbonus? Ja, nu satsar ju alliansen på både och. Vi är mycket bättre på jämställdhet än vad vänsterblocket är. Så att, men pappamånaden försvinner väl då? Nej, faktiskt inte. Det här är som kinderägget. Man får flera önskningar. Vem ska ha det yttersta ansvaret för fotbollsvåldet? Klubbarna eller samhället? Jag tycker att klubbarna bör ta ett större ansvar och betala mera. När du talade nyss om att vi vill ha 3000 nya poliser, så tycker vi att vid sådana här evenemang så bör faktiskt arrangörerna ta ett större ekonomiskt ansvar, för att det är, så att säga, inte, alltså, polisen borde annat att syssla med än att skilja huliganer åt. Så att, ja, självklart måste vi jobba hand i hand, men klubbarna måste ta ett stort ansvar. Du, vi hade tänkt fråga dig ikväll här om du vill bli fuskminister. Nu tror vi inte att du svarar jakande på den frågan just ikväll, men hur ser du på behovet av en fuskminister? För det är ett folkpartistiskt förslag. Det är en idé vi har plockat upp från England. De hade lite samma situation som vi, att kostnaderna exploderade. Och så. Det är ju ofta så att, så att säga, fusk består i att man hoppar från en bidragssystem till ett annat. Därför är en samordnad kamp ganska viktigt. Så jag vidhåller att det kan vara en bra idé att samordna det arbetet med en fuskminister. Mm. Ska Livets Ord få bedriva skolor i Uppsala till exempel? Jag tycker det är en rätt svår fråga, därför att jag, då är det så att det finns många bra religiösa skolor i Sverige, men det finns ett antal som missbrukar den friheten. Det är ett stort problem. Ska den dras in då, eller? Och jag tycker vi ska inspektera de religiösa friskolorna mera och om möjligt skärpa lagarna, så att när man säger religiös, det här är så, det här, jag är ledsen att du tog det här under snabba frågor, därför att det här är så viktigt. Annars hade du inte fått den alls. Nej, just det. Men alltså, själva undervisningen, den måste vara neutral och bygga på mångfald. Det får inte vara så att en muslimsk skola säger att kristendomen har helt fel, utan den undervisningen ska vara objektiv. Och för att säkra att det verkligen är så tycker jag att vi måste göra mer för att se till att de religiösa friskolorna inte missbrukar sin frihet. En mediatränare kanske hade sagt att du skulle varit lite snabbare i det där svaret. Använder du mediatränare? Nej, jag har ju medarbetare som tycker att de är proffs på detta. Men när hade du kontakt med en medietränare senast? Det var länge sedan faktiskt. Men jag borde kanske snabba på lite grann. Tack ska du ha. Ja, nu ska vi fortsätta på det ni var inne på i slutet här på skolområdet. En av Folkpartiets viktigaste frågor inför det här valet. Ni pratar ju bland annat om mer ordning och reda i skolan och om att pluggskolan ska återinföras. Vad menar ni egentligen med att pluggskolan ska återinföras? Ja, det där var väl en liten klackspark till våra motståndare. Det var väl lite provocerande och mycket riktigt. Men vad är det som ligger i det? Det som ligger bakom är att vi tycker att det behövs något parti som säger, ska Sverige kunna hävda sig i den globala konkurrensen, då måste våra skolor ligga i världstopp, och då behövs det att man anstränger sig lite. Svenska barn har nästan minst lektioner i hela västvärlden, och läxor har blivit mindre och används i mindre och mindre utsträckning, och ett parti i vänsterkartellen vill förbjuda läxor. Då tyckte vi att det behövs något parti som säger läxor behövs och lektioner behövs faktiskt. Vi ska få in en publikfråga om skolan. Ja, hej. Hej. Johan Kranz heter jag och jag jobbar på Vikingaskolan i Lund. Och du har ju en rad förslag på åtgärder som är till för att hålla eleverna i skolan i schack. Du vill ha mer betyg, du vill ha fler skrivningar. Och du vill göra det lättare för lärarna att straffa eleverna.
Varför tror du att just den typen av åtgärder kommer att ge oss självständigt tänkande, ansvarskännande individer som kan föra Sverige framåt? Mm. Ja, som du förstår så reagerar jag mot uttrycket hålla eleverna i schack. Det är klart att vi vill ha spontana, entusiastiska elever. Men jag tror inte att man kan lära sig något i ett klassrum där det ständigt är stök och där man inte hör vad som sägs, där man inte respekterar varandra. Så vi har ett antal förslag, du räknade upp några av dem, att ha mer utvärdering. Jag vet inte om det är möjligt att se rapport för den här sändningen. Mycket bra. Men det var så otroligt bra. Därför att där i en kommun har man just infört detta med en kunskapskontroll i trean. Och alla vittnade om hur bra det var att veta hur eleverna ligger till. Och det är också, du säger straffa eleverna. Men vi tror att det behövs ett antal metoder för lärarna att se till att ordningen upprätthålls och att till exempel mobbingoffer skyddas. Ni vill ju faktiskt återinföra ordningsomdömen. Ja. Vad händer då med de barn som inte får godkänt i det ämnet? Ja, det enda som händer är att föräldrarna får hem ett papper där det är inte godkänt och icke godkänt, utan det är ett antal punkter tycker vi, respekterar sina kamrater, kommer i tid, bra eller bör förbättras, och kryssar man i bör förbättras så får mamma och pappa ta ett samtal med barnet och säga, hörru du, så här kan vi inte inte det gynna de som redan är intresserade och som sköter sig och som har gott föräldrastöd hemma? Jag tror att det skulle gynna en slags mellangrupp som har börjat hamna lite snett i skolan. Där skulle föräldrarna och skolan i tid kunna rätta upp situationen och säga att du är på lite fel väg. Det här måste vi ta itu med. Där vill ni också ge lärarna ökade befogenheter. Vad är det de ska kunna få göra? Ja, det är sånt här att vi tycker att det ska vara regelmässigt att om någon tydlig någon bryter mot ordningsreglerna så ska hemmet informeras. Det ska finnas möjligheter att avvisa en elev från en lektion, och i de allra grövsta fallen så måste man se sanningen i vitögat, att då måste man kunna flytta elever, därför att det kan vara ett mobbargäng som behöver brytas upp. Och idag, det var ju en skandal tyckte det, ja, det här i Malmö, när en hel skola stängde, ett helt högstadium stängdes för att några elever hade flippat ur totalt. Varför inte kunna flytta bara dem? Varför ha kollektiv bestraffning? Men på vilket sätt skulle tidigare betyg och ordningsomdömen hjälpa de här riktigt svaga eleverna? Du talar om mellangrupper, du nämner inte de svaga eleverna. De svaga eleverna är ju de som mest är i fokus för vår del. Och där du har använt uttrycket garanti några gånger, och vi gör det också. Vi säger läsa, skriva, räkna, garanti. Det är klart, vi kan aldrig garantera att någon lär sig läsa, lika lite som vårdgarantin garanterar att någon blir frisk. Men vi ska garantera att de resurser som behövs för att varje tjej och kille som börjar komma efter i lågstadiet sätts in för att hjälpa. Men är det inte ofta de här svaga eleverna som också har ganska dålig uppbackning hemma? Om man skickar hem ordningsomdömen och sånt, kanske föräldrarna inte bryr sig om det. Hjälper det här verkligen för de elevgrupperna? Jag erkänner och är den första att veta att det finns hem i Sverige som inte fungerar. Föräldrarna kanske är drogmissbrukare eller det kan förekomma alla möjliga problem. Där måste samhället förstås hjälpa de barnen mycket mera. Och jag kan på en punkt ge Vänsterpartiet att de vill ju förbjuda alla läxor. Men jag skulle istället vilja säga att vi ska ha läxor. Men de barnen från sådana hem som du talar om, de ska kunna göra läxan i skolan, kanske på fritids eller så, och ha vuxna som hjälper dem att göra läxan. Det är också ett bra exempel på vi ställer krav, men vi gör också jättemycket för att människor kunna klara kraven. Ska vi fortsätta så in i mer kärnkraften också? Mm.
Vi ska prata lite mer om kärnkraften också. Det är ju också en av Folkpartiets profilfrågor där ni ju vill bygga ut kärnkraften men nu har gått med på att inte göra det för att få nå enighet inom alliansen. När tror du att det blir aktuellt att bygga ut i Sverige? Ja, vår kompromiss sträcker ju sig till 2010 och jag har ju en känsla av fler och fler, det kom till och med en opinionsmätning om det för några dagar sedan, inser att ska vi klara svensk konkurrenskraft och ska vi klara klimatpolitiken så behöver vi mera kärnkraft. Så hur mycket ska den byggas ut? Ja, det avgörs ju så att säga, till sist av om industrin är redo att investera i det. Men vi har påpekat att vid de tre kärnkraftplatser vi nu har i Sverige så finns det faktiskt i stadsplanen inritat tomter för ytterligare några aggregat. Så att vi kan tänka oss två, tre ytterligare kärnkraftverk i Sverige på de platser där vi redan har kärnkraft. Men med tanke på att vi samarbetar med Centerpartiet, Maud Olofsson ger helt andra besked om kärnkraftens framtid. Hur kan du tro att ni ska få en uppgörelse inom allians om att bygga ut kärnkraften? Ja, det får vi ju se. Ni har ju rätt i att för 4 år har vi enats om att varken stänga av något. Och det är ett väldigt viktigt besked. Alltså, jo, men du talar om att bygga nytt. Just det, och inte heller bygga nytt. Men förhoppningsvis så stannar ju inte tiden 2010. Utan mitt svar är, jag tror att vi kommer att få beslut om utbyggnad rätt snart efter 2010. Du vill också sänka alkoholskatten, varför det? Ja, det är lite paradoxalt. Vi tror faktiskt att på detta område så kan sänkt skatt innebära mindre alkoholkonsumtion. Därför att mindre skatt innebär nämligen att man istället för att köpa sprit från någon lastbil på torget går in i Systembolaget och köper det där. Och då, där har man ålderskontrollen och man får en mer social alkohol. Men alkoholforskare talar ju om att med lägre priser så kommer konsumtionen att öka. Ja, men jag tror också att många alkoholforskare påpekar att om Systembolaget förlorar sin roll, då kommer vi verkligen att få en spritflod i det här landet. Ska vi närma oss slutet och knyta ihop paketet? Ja, er politiska profil inför det här valet har ju varit väldigt tydlig. Åtgärder mot fusket, skärpta straff, fler poliser. Vi har talat om det här, vi har talat om hårdare krav i skolan, ordning och reda och tuffare regler för många grupper i samhället. Hur påverkar det som har hänt de senaste dagarna det här? Hur påverkas ert centrala valbudskap av det? Skulle jag ha hållit föredrag om Folkpartiets valbudskap hade jag uttryckt mig något annorlunda än du gör, vill jag säga först. Vi har, ja, jag ska inte ta alla våra... Men hur påverkas er politik, i synen på er politik av det som har hänt? Ja, ingenting naturligtvis. Hur skulle en 24-årings omdömeslöshet kunna hindra mig från att göra någonting för svenska skolbarn? Men det är ju människor högt upp i partiledningen också. Ja, ja, det finns, men jag som har tagit del av materialet utan att veta exakt hur det här... Jan Björklund har ju varit inne till exempel och hämtat information, en skolrapport. Nej. Absolut inte. Men du har sagt tidigare här att du inte tänker avgå. Nu har ju ändå en del folkpartister fört fram de där kraven. Vad är ditt besked nu? Tänker du sitta kvar? Jag ska använda de närmaste 10 dagarna till att kämpa nästan dag och natt för att vi ska få en alliansregering i Sverige med ett starkt folkparti. Jag tror det har vänt för Folkpartiet. Men vad tror du att det får för betydelse för demokratin? Nästan svårt att göra sig hörd här. Alltså, vad tror du att det får för betydelse för demokratin om ett parti som just driver frågan om kampen mot fusk till exempel som vi talade om förut inte själva lever upp till det? Jag tror att svenska folket fattar att i alla partier så kan det finnas människor som brister, människor som gör vansinniga saker och att det inte påverkar det partiets idégrund och de tusentals människor som nu i valstugor och trappuppgångar och på torgen kämpar för Folkpartiet. Vi har någonting viktigt att betyda för Sverige. Men och det ska inte hindras av några människors omdömeslöshet. Men vilket ansvar har du själv tycker du om det blir så att det ändå ökar politikerföraktet? Ja, jag har naturligtvis till sist ansvar för allt som händer i Folkpartiet. Jag tänker ta det ansvaret för att se till att något sånt här aldrig mer ska kunna hända.
Kommer du klara av att återskapa förtroendet för Folkpartiet till den 17 september? När jag gick in här så var det en som sa att idag har vi fått 16 nya medlemmar i Stockholm. Jag känner att det har vänt för Folkpartiet. De där 16 tycker inte man ska gå in i andra partiers datasystem, men de känner att det här får inte hindra att Folkpartiet spelar en viktig roll i svensk politik. Tack så mycket, Lars Leijonborg. Därmed är den här partiledarutfrågningen slut. Ja, det är det. Men Lars Leijonborg kan ni se och höra mer utav, för om en halvtimme så börjar som vanligt vårt telefonväkteri alldeles här bakom. Dit kan ni alltså ringa eller mejla era frågor. Och telefonväkteriet sänds i SVT 24, på SVTs webb och på radions P4. Mm. Och det här var vår sista partiledarutfrågning. Men på söndag klockan 21 så är det dags för duellen mellan statsminister Göran Persson och moderatledaren Fredrik Reinfeldt. Och på fredag nästa vecka klockan 8, då är jag och Marianne tillbaka. Då blir det slutdebatten här i SVT klockan 8 på kvällen med partiledarna från alla riksdagspartierna. Se oss då. Tack för att ni har tittat. Sprids fågelinfluensan kan vi skydda oss. Vetenskapens värld, strax. Vad är det? Det är ju det nya programinnehållet. Vadå, ska jag inte laga mat som vanligt? Nej, inte som vanligt. Varje gång så kommer någon på besök och har laddat med goda grejer som du ska laga till efter allra bästa förmåga. Men hur lång tid har jag på mig? Det är torsdag, 20.00. Ja, du skojar. Ja, det blir lite tävling för dig. Då måste jag öppna den här lådan. Seriestart för Tinas kök, torsdag 20.00, etan. Kör på! Det är falsk marknadsföring. Pelle är i röven. Han kan ju dra i röven och det är en liten pug, se på han. Han är bara 1,20 lång. Jag kommer aldrig låta min unge ammas, räcker jag bara till dem. De här kostar flera tusen kronor styck och då tänker jag fan inte låta någon liten skitunga på att suga dem med sig när jag vinner. Ja, Headshots! Shit, på stan. Häll ut spriten! Kvarteret Skatan. Lördag klockan 21. Jättan. Det skulle visa sig bli USA:s vicepresident som la upp planerna för kriget mot terrorismen. Med nya lagar som framförallt skulle möjliggöra hemliga operationer. Om den mörka sidan i Dokument utifrån om en timme. Om en vecka är det säsongstartsdags för Vetenskapens värld. Då kommer det handla om människans bästa vän som verkligen kan börja göra skäl för namnet. Om hundar som kan sniffa rätt på cancer. I säsongens första Vetenskapens värld klockan 21 nästa torsdag. Kvällens program visades första gången den